Hej och välkomna till mer Minecraft. Eller ja, Minecraft för första gången på länge med David. Hej. Så ja, det här är en server som inte vi äger för en gångs skull. Som... ja, man måste ansöka för att komma in på. Yes. Och ja, han har gjort en bakgrund till vår kanal så... Vi kom in ganska simpelt. Så jag ska göra ett nytt iron set. Kom ner till spawnen sen. Om du hittar. Följ facklorna. Där är vi. Så lägger vi det där så länge. Alltså, det är någon slime här. Jag vill gräva in, men jag orkar inte. Så det här är typ vad vi har byggt då. En kossfarm. En vetefarm. En automatisk melonfarm som inte funkar riktigt än. Typ. Och... två hus då. Och vi har på jättefina koordinater. Vi åkte nog båt i 40-50 minuter innan vi hittade land som var någorlunda stort. Och det vi är på är fortfarande bara en ö som är stor. Det är inte ett fast land. Oops. Och ens, innan ens vi hade börjat leta efter ett ställe att bo på så hittade vi typ flera stackar igen. Japp. När vi hittade en mineshaft. Och sen när vi kom hit. Oj! Du tar livet av med alla bra saker. Jag spelar in. Vem är nu? Vad kör ni? Minecraft. Juk försöker ta livet av mig. Nej, ja. Han puttade ner mig i lava. Nej, ja. Så. Vad fan så tänkte du det heller? Han tänker inte det. Har du med en kista nu då? Nej, jag möter det. Vi är en double chest för det kommer gå åt. Släpp. De står där, alltså kan vi ha den där och den. Alltså en happa in i den. Oj, där. Men det var lite sån här fint repeater-tåg här. Ja. Isla gjorde på något sätt som man ju bara behövde ha hälften så många av dem där. Men jag kan inte kolla upp hur det var. Kolla, snygg fackla. Man. Hej då. Fuck. Vad gör du? Så. Hastade det kanske eller? Varför har jag två på mig? Sätt två här då. Jag har... Eller en på mig, menar. Maha. Så. Du gör det, eller? Jag vet inte. Åt vilket håll är vilket? Vänta, dra i den. Dra igen. Har du dratt? Ja. What the fuck? Dra en gång till.
Vad har du gjort här? Jaha. Jag tänkte väl att det var någonting som brann ut. Det är den här facklan som brinner ut. Jaha. Men då. Vad fan har du gjort? Man. Smart ägg. Varför har du gjort så här? För att du kan inte sätta en redstone där på. Jag har ingen redstone med mig ner. Nej, ja, vi behöver redstone för det. Inget. Åh, oh, nej. Out you. Men då tar jag bort här uppe så kommer det ner några skeletron. Nu sprang jag fel igen, tror jag. Här kommer snart tillbaka när jag har hittat upp och kommer ner igen. Så, då har jag hittat ner igen och här står David och skjuter på mig. Vad gör du? Så. Ja, det funkar ju bra. Och så här uppe. Va? Nu ska vi se. Det står skeletten. Gå inte dit. What the fuck? Nu är den på, antar jag. Nu lyser det. Ja. Ooh, redstone. Ooh, diamanter! David! Hej! David! Hey, David. Håll kärn. David. Här, diamanter. Jag gick och ville någonting. Har du vatten på dig? Hej. Jag har sten. Det var djupt. En diamant. Totally worth it. Så vad ska vi göra nu? Vänta, jag ska kolla så ser så här funkar ordentligt. Så jag inte behöver göra om det, men jag tror jag behöver det. Aj! Jag ska gå upp! Aj! Du spådade det då! Aj, jag får locka mig ner då. Jocke, ditt svin! Tryck på knappen! Döda! Fort! Bro, jag sprang inte iväg! Ska jag döda dig? Du gick på döda knappen då. Jag kanske ska släcka också, eller? Det var lite för släck. Det är du! Släpp! Waaah! See ya! Lagar det här uppe? Va? Jag går upp och lagar det. En full arm, guld armor, skeleton. Då droppar han. Ja, oh, lite pilar. Fast vad tufft att det ska komma hästar till Minecraft. Det är så fel att ha det i Minecraft.
Nei. Just, vi har en automatisk grillningmaskin här inne också. Man lägger i allting där bara. Det kommer att börja grillas. Det kommer ut här. Och jag lägger man i kol. Oh, en diamant. Kan du gilla den också? Vart har vi en diamant? Vi har vi inga. Nej. Och som jag har fått någon melon. Aj. Vad mer kan man göra? Vad kan man göra med quartz med det såna där comparators? Jag vet inte. Kan kolla. Det stavas det Q quartz quartz. Man kan göra quartz slab. Vi kan göra daylight sensor. Oh. Vi kan ha quartzblock och en comparator. Och quartzblock. Då kan man göra slabs och stairs och så kan man göra pillar quartzblock. Kan inte göra så mycket med dem. Det är jävligt kul att hoppa ner det. Kommer du upp eller? Mm. Åh, oh, du har inrett ditt hus lite mer så jag. Mm, men det blir inte så bra tänkte jag, men skitsak samma. Fast vad dina tavlor. Åh, men vad fan! Du har två gånger två tavlor i varandra. Ja, jag vet, jag tänkte visa det för dig. Visst är det snyggt? Mycket! Vad fan? Vad är det för jävla rum och springer in rakt i trappan än? Pang. Gånger två. Gånger tre. Gånger fyra. Är du uppe eller? Nej, inte än. Och ditt fina schackmönster i taket. Som inte är så fint. Schackmönster? Vad har du för jädra stolar här uppe eller? Stolstolar? Stolstolar. Man blir bränd i nacken när man sitter på med facklorna. Ja, du stolar nacke samtidigt. Vart? Nej, så vi ska då förråd i vår hus. Vi sover. Vill jag håller på att döda dem. Nej, mina båtar håller på att flyta iväg. Jävla spindlar! Aj! Mina båtar. Men om man hoppar över trappan... Wow! Oh! Fan vad tufft! Fan! Det var typ en sak med båtarna, vad fan?
Kom in i mitt hus. Ser du en båt här? Vart? Här. Nej. Det gick igenom den. Stod jag i luften. Mm. Jag fick jag skor på dig. Ser du en båt, två båtar här uppe? Men. Ja. Sätt dig i den högra. Högra för mig eller högra för dig? Högra för dig. Wow! Okej. Okay. Vart tog du vägen? Här uppe. Men var är båten för dig? Här? Nu är den uppe för mig. Vad händer om jag åker? Wee! Va? Nu åkte han nu? Jag stod på ett huvud! Va? Fel båt. Sätt i den andra båten. Nu är det här nere igen. Det är båda båten, wow. Jag vill också sätta mig. Nä. Sätt i en båt. Jag sitter i en båt. Gå ur. Alltså vad fasen. Nu känner jag dig för rådet. Ja, men varför går du inte ner härifrån? Du är redan nere. Jag tog din väg, vet du. Ja, men jag har det från övervåningen också. Är det ett skeletron? En diamant. Nu ser vi den till den här deporthall. Ett till skäl. Jag tror nästan vi behöver. Vad händer? Vad slog jag sönder för facklan nu? Här brinner det. Ta mig flintens tid. Vart är du? Det är bara hämta vatten i en hink så jag har det. Vatten i en hink? Mm. Kan du sluta oska eller? Men vad händer med skärmen? Så. Ah, jag dödade elden. Men sätt dig uppe också då. I hörnen. Eller? Fina byxor jag har. Va? Vänta. Vad gör du? Jag har gjort så på den här. Kör nu. Men jag vill ens rata min just lite. Men jag vill inte gå in i den. David, gå ut! Gå ut! Nej. Det är ett skelett här inne. Jag får inte han in till dig. Jag vill gå ut från portalen. Har du två uppsidan, fyra uppsidan till eller? Nej. Måste du med till? Uppe i hörnen då. Oj. Ja. Det får vi ta nästa gång, jag kommer ihåg det. Var fan kom du ifrån? Va? Var kom du ifrån? Vadå jag? Ja. Är du inte i min värld? David, är du i min värld? Ja. Var kom du ifrån? Portalen. Nej, du bara dök upp helt random. Nu är du långt ner i backen. Va?
Du är långt ner i backen för mig nu. Okej. Jag är i förrådet. Hej. Hej. Jag får lägga ner och hugga fyra obsidian till då. Alltså, shit, vi börjar brinna eller? Ja, men det får bli bra för det här avsnittet, så vi ses i nästa avsnitt och hej då. Hej då.